Welcome back to my channel. Today we're gonna build a nyårsbomb. Yo, what up och välkommen till en ny video. Eller ja, ny, tredje året i rad. Ni har henne att tacka för. Jag vet inte om ni ser just nu dock. Vi har gjort som det här i tre år i rad nu. Med samma skit. Men förhoppningsvis blir det här året bättre då. Men hade vi inte så här många förra året? Ja, det finns en stor chans att vi hade exakt lika många. Men vi har ju en annan grej att bygga i. Jajamän! Vad heter det? Avancerar heter det. Vi avancerar uppåt förhoppningsvis. Ja. Nu har vi 400 någonting såna här. Och så ska vi göra samma sak som vi har gjort alla andra år. Ja. Originellt. Vi får se hur länge du är med då. Ja, jag måste ju sminka mig. Ja. Så det här året kör vi med den här. Här lägger vi krutet. Här lägger vi stubinerna. Och sen så vet jag inte riktigt hur vi löser det här, men det ordnar sig på något vänster. Det löser det. Ja. Men du. Men jag. Skulle du inte ha färg i? Just det! Vi har ju en rök... Vad ska man säga? Typ en rökbomb. Som man köpte på Wish. Fast det är ingen bomb. Nej, det är så här man tänder och så bara röker. Ryker det? Och vi tänkte slänga ner det där, men vem vet, det kanske blir tufft. Men de andra åren har det sett ut så här. Tjena! Inget problem. Gott nytt år! Du och jag. Gott nytt år till er. Redo? Jajamän! Men bara, alltså ni ska ju inte sitta och lyssna på det här snacket, det är ju skittråkigt. Ja, det. Så jag, det här tar ju sin tid, bara det här. Som alltid, gör inte det här om inte ni vet vad ni håller på med. Gör ni det här så får ni skylla er själva om någonting går fel, helt enkelt. För jag tar inget ansvar. Så nu har jag sagt listen det. Listen to this guy. Listen to me. Men ja. Vad gör du med skålen? God jul och gott nytt år. Lite så. Vi inleder med en smäll. Och som ni vet så har ni inte fått se smällan i den här videon de andra åren. Men det här året så kan ni få se det i slutet av videon. Så vill ni inte se det här skittråkiga och bara vill se smällen, så får ni hoppa till ungefär den här siffran som står här någonstans. I slutet alltså. I slutet alltså. Och så blir det skitbra och så kör vi igång det här. Då kör vi. Ja, då kör vi. Varför är det lite rolig? Ja. Ah! Du har en påse på din sida så du vet. Jag vet, jag såg det. Du såg det. I have eyes, you know. Nu ska vi se. Här har vi alltid Ingo. Så. Här är kul, här är stubinen. Okej. Åh herregud. Det var fan riktigt jobbigt. Ni slapp se det, allt det här skiten det här året. Jag skonar er. Vadå? Jag sa att de slapp se allt. Så här, ja, i snabbspolning. Men du sa det här året. Ja. För förra året har jag bara snabbt förlåt till mässan till allt. Det är skittråkigt ju. Men i alla fall. Nej här... men gud, vad är det här? Det är en fjäder. De har lagt djur i våra smällare. Vad äckligt. Nej men gud, vad snuskigt. Okej. Här har vi allt krut. Ja. Små bollar. Här har vi alla stubiner. Wow. Men det här året ska vi faktiskt väga hur mycket vi har. Jag tror 536. Jag tror 784. 488. 488 har vi här. Du var närmast. Men den känns ju jättetung. Det känns ju som att den ska väga ett kilo. Så säg 440 kanske, för skålen väger ju med. Ja, 440 då. Okej, lägger vi bort den här. Okej. Vi har den här först och så ska vi se hur mycket det faktiskt är i. Åh, säg inte att spray it. Damn. Kom igen, häll då. Kom igen nu. Nej. Jag säger det, det kommer inte gå. Det blev full! Nästan full. Så det blev så här mycket, jag vet inte riktigt om ni ser just nu. Jag tror inte. Nej, jag tror inte heller det. Men det blev så här mycket. Så det är bra. Då kan vi lägga i det i den här. Är du beredd? Ja. Inte jag.
Jag ska se så det rinner ner. Nej, du får skaka lite. Du spritsar. Ja. Nej, du måste vänta. Du är här. Hallå. Jag tror det är bra. Ska bara göra så här. Här har vi den. Energidrycken. Och stubiner och allt mellan himmel och jord där inne. Så med det sagt, nu går vi ut och smäller den. Och så får vi se om det blir någonting. Okej, nu ska vi smälla nu och smälla. Och det blåser jävligt mycket. Smäller vi nyåret, hoppas vi. Snälla funka. Och vi är... Men det gör ingenting. Gott nytt år! Gott nytt år! Gott nytt år! Gott nytt år! Det gick inte ens att kolla när du smällde. Nej, jag vet. Så vi vill önska er gott nytt år och god fortsättning. Och så får ni ha det skitbra tills... Nästa gång. Nästa gång, nästa år helt enkelt. Fryser du? Ja. Okej. Okay. Nej, ni får det bäst. Tack för att ni kollade. Hej då! Peace out!